lovade att jag skulle visa hur jorden i min inomhusjordfabrik såg ut efter 3 veckor. Och det har gått precis 3 veckor nu. Så jag tänkte att jag skulle gräva runt lite här och visa hur det ser ut. Den här jorden är från en grön hink som jag råkade ha en gammal krukväxt i. Och det syntes verkligen att den processen inte hade fungerat riktigt lika bra. Den blev också mycket fuktigare i jordfabriken. Det blev massa kondens på locket. Även om locket låg lite snett. Så därför så ställde jag 2 stycken sådana här tjocka saker emellan. Så att det skulle komma extra luft i. Och så torkade jag av locket. Men nu ska vi se hur jorden ser ut. Det här är en bit kol tror jag. Ja. Och här har vi avokadoskal. Vad hittar vi mer? Det här är alltså den jorden som jag råkade ha jord i redan i bokashi-hinken. Och det märktes tydligt, det luktade lite mer och det blev fuktigare och det, liksom, processen fungerade inte exakt optimalt. Men när jag gräver här i jorden nu så är det ju, man hittar lite bitar av sånt som är lite mer svårsmält. Det här är väl kaffefilter, tror jag. Eller hushållspapper kanske. Vad det nu kan vara. Men för övrigt så är den här jorden jättebra nedbruten. Vi ska titta på de andra hinkarna också. Här ska vi se vad vi hittar. Det här som en, det är som en skattejakt nästan tycker jag. Som öppnar en skattkista. Här hittar jag äggskal. Det är inget konstigt alls. De tar ju längre tid på sig att brytas ner. Här är, vad ska det här kunna vara? Det här är också kaffefilter. Och vad är det här? Det här är papper som jag tydligen har knosat ihop och lagt i... Finns det? Jag har knosat ihop hushållspapper och lagt det. Och då är det klart att det, då får ju inte bakterierna någon chans att komma åt det. Så att det liksom ligger kvar här. Men alla de här liksom matiga resterna. Det som jag hittar här nu mest, det är ju kaffefilter och hushållspapper och kol. Och allt det som är mat, alla grönsaksrester och alla... Det är ganska nedbrutet redan. Här ska vi se. Ja, det här är det växtrester, papper. En hel sötpotatis som jag borde förstås ha. Jag borde ju ha hackat upp den lite så att mikroberna fick en chans. Nu kommer den ta lång tid, jag får skylla mig själv. Men det är, ja, tycker inte jag gör så mycket. Man hittar lite rester. Här är också papper. Mycket papper och mycket stora bitar och avokadoskal och... äggskal och sånt. Men för övrigt så är det ganska... Ja, så här ser det ut efter 3 veckor. Och då har jag alltså haft den i en källare där det är ungefär 18 grader. Så! Tack! Kul att ni tittade. Hej då!